Ja, här på årets byggfest, Nordbyggmässan, var det fullproppat med nyheter och inspiration. Och förstås var Svensk Byggtjänst som vanligt på plats för att bland annat presentera de 10 hetaste byggmaterialen under året som gått. Och med valrörelsen i antågande passade Svensk Byggtjänst även på att anordna en debatt där politiker från samtliga 7 partier krävdes på raka besked. Syftet med den här debatten är att se var de olika politiska partierna står. Det är valår i år och vi känner det är mycket viktigt att få fram de här frågorna om hur kan vi förbättra förutsättningarna för ett bra samhällsbyggande som är hållbart. Berätta vad du gör här idag. Ja, jag är ju här för att lyssna på vilka kloka beslut som politikerna tar här inför framtiden. Det är kul att se dem fightas med varandra och göra det inför öppen ridå. Är samhällsbyggnaden het potatis inför valet? Det är en jättehet potatis för att vi har ju bostadsbrist i, jag tror det är nästan 130 kommuner i Sverige. Så här måste nu alla partier tala om hur de ser på ett antal väldigt centrala frågor för att vi ska kunna få mera bostadsbyggande i Sverige. Ja, att fler bostäder behövs i Sverige var samtliga partier överens om under debatten. En debatt som tog upp centrala samhällsbyggnadsfrågor, som energieffektivisering och andra bostadsfrågor. Och i ett ämne, investeringsstödet, gick en skarp gräns mellan blocken, där de rödgröna vill se statliga insatser i byggprojekt. Vi vill bygga 40 000 bostäder per år. Minst hälften av det vi bygger ska vara hyresrätter. Vi vill medverka till ett reformerat investeringsstöd för att kompensera den här skillnaden mellan betalningsförmågan och produktionskostnaden för att vi fortfarande ska kunna bygga med bra kvalitet. Vi pratar ju om ekonomiska morötter här för att faktiskt påverka en sektor i en positiv utveckling. Det här som alltså nu talas om att man ska ha nya bidrag och sånt, det är ju kontraproduktivt. Ja, men Mats Odell var inne på här om att det finns rika kommunala bolag som ändå inte rustar sina hus, men det är klart att är det så att man ändå förväntar sig att staten ska komma med nya pengar hela tiden i olika tillfällen så är ju det kontraproduktivt. 55% högre byggkostnader än i EUs genomsnitt, då är det inte nya subventioner som är lösningen på det. Det är de som har lett oss in i de här problemen. Utan det är fasta och långsiktiga spelregler. Parterna vet vad som gäller. Det blir mer attraktivt att investera i hyresrätter i framtiden. Och Miljöpartiets Maria Wetterstrand håller grunden med om att byggbolagen själva bör stå för hela notan. Men att stödet behövs oavsett. Jag tycker också att det är fullt rimligt att den som äger sådana här fastigheter ska själv gå in och betala. Men det vi vill är ju att de ska satsa på bästa möjliga teknik. Och vi får det att hända behöver vi gå in med de här rotavdragen som vi har utformat. Men tonen i debatten präglades generellt av ett samförstånd i många frågor. Till exempel om hur man bygger en hållbar stadsmiljö och hur man möter behovet från de boende i miljonprogramsområden. Vad säger boendeföreträdarna? Jo, de säger att det viktigaste för oss det är att vi har jobb. Det andra är att skolan är jättebra. Det ska till energieffektivisering, det ska till fysisk upprustning, men det är också andra saker där vi måste ta vara på det. Den kraft som finns hos människor som bor och kunna utveckla detta. Jag blev jätteglad att Mats Odell tog upp det med skolan. För jag tror att just att upprusta det som finns runt omkring husen är minst lika viktigt som att rusta upp själva byggnaderna. Vad tyckte du om dagens debatt? Det var bra för att det var framåtriktat. Man ville hitta lösningar. Hur ska det här bli bra? Och jag kände också att det var en insikt i att här gäller det att jobba tillsammans. Politiker och branschen från båda sidor. Vad kom ut av debatten? Ja, det kom ju ut att vi har en samsyn på att det finns mycket att göra inom hela området. Att vi kan effektivisera, vi behöver forska mer, vi behöver bygga billigare. Det vi är mest överens om tror jag är att det finns en bostadsbrist. Icke minst för de unga som är oerhört besvärande. Hur ser du på initiativet att arrangera den här typen av debatter? Det är jättebra och jag tror också att den blir bättre när man lyckas få med ett statsråd, man lyckas få med en partiledare som gör spänsten i debatten. Vad kommer du ta med dig härifrån? Det här är ypperligt tillfälle att träffa folk med samma problem och frågeställningar. Bland annat har jag en hel bunt med visitkort som jag ska följa upp. Och det gäller nu att smida medan järnet är varmt. Det är bara att hem och jobba på det här.